På Forslunds har vi verkligen allt för din bil. När du tänker 0-100 tänker vi 100-0. Vi har däcken från Continental och Gislaved. Och du, hos oss har ju alltid 5% på Volvo-kortet i butik och verkstad. Välkomna till Forslunds med allt för din bil. Klacken som har åkt 100 mil, vad är känslan? Nej, det, man blir nästan tårögd. Nej, det är otroligt. Och vet du säkert vad som väntar när ni kom hem i kväll, ja. Det är natt eller? Ja, det är lite förhandsvisning och ja, otroliga fans har vi. De ställer verkligen upp i vått och torrt och de har lyft oss många nivåer. Nu får Martin ha fått sitt första mål i A-lagströjan, det blir ett matchvinnande mål i en SM-final. Ja, det går väl inte spara sitt mål till ett bättre tillfälle än det här. Vad säger du om det här då? Helt sjukt. För 3 mål sedan spelade du i 20. Nu står du där i en SM-final med guld. Trodde du det eller? Nej, det kan jag lova att jag inte trodde. Du går fina nu. Det är andra gången i rad. Beskriv känslan. Ja, det är så svårt att prata så här. Och så har du en glugg här mellan tänderna. Det är lite skojar. Nu är det värt det, allt det. Ja, det är klart det. Ja. Nej, vi har varit så starka tillsammans och jobbat så bra hela säsongen. Det har bara blivit bättre och bättre. Hur var det att stå här i sista minuten? Ja, det var lite grann som i fjol. Ja, det går inte att beskriva. Det är svårt att prata om. Jag ser att du är röd. Ja. Fjärde SM-guldet, är det? Ja, det stämmer nog. Det är första i den här tröjan. Ja. Känns det? Jag vet inte, kan man säga att jag är så jävla tacksam att jag fick chansen att komma till Skellefteå. Det har varit en fantastiskt kul år, både som hockeyspelare och som människa. Så tack så jättemycket, Skellefteå. Nu här ikväll och framöver då? Vi har tänkt fira här ordentligt. Förmodligen firar det ännu bättre än förra året. Och vad innebär det? Ännu bättre? Ja. Allt vi gjorde förra året ska vi göra igen, plus lite mer. Okej, lycka till. Grattis.